Idag ska jag prata om Freestyle Libre, Abbotts nya blodsockermätare som läser av blodsockret trådlöst. Innan vi börjar så vill jag bara säga att om du är ny på den här kanalen, då är jag en mediaintresserad musiker som lägger upp musik, vloggar och lite andra filmer på den här kanalen. Men idag ska vi alltså prata om den här, Freestyle Libre. Gillar du den här videon, då tycker jag att du ska klicka tummen upp. Gillar du den riktigt mycket, då tycker jag att du ska prenumerera, för det kommer några fler liknande videor senare. Under de senaste 6 veckorna så har jag testat den här Freestyle Libre. Och jag vill tillägga att den här videon är inte sponsrad. Jag har alltså inte fått en krona betalt, jag har inte fått den här blodsockermätaren för att recensera den. Jag har fått den på prov av landstinget under 3 månader. Freestyle Libre, den går att använda som jag använder den, som en fristående avläsare. Eller så går den att använda som en app i mobilen. Jag har dock aldrig testat appen i mobilen, därför så uttalar jag mig inte ett dugg om den appen. Den här videon handlar bara om den här avläsaren och sensorn naturligtvis. Du sätter fast en sensor på armen. Ja, min sitter så här. Den mäter sedan konstant blodsockernivån och du använder den här lilla avläsaren för att läsa av sensorn. Jag ska läsa av min nu så får vi se. Så piper den och sen ser man blodsockervärdet i den här lilla avläsaren. Freestyle Libre mäter inte blodsockernivån, den mäter sockernivån i cellerna. Och det här gör så att det blir en liten fördröjning. Alltså den här kan både ligga före och ibland efter en riktig blodsockermätare. Och det här är någonting som är väldigt viktigt att man kollar av precis när man har fått hem den här blodsockermätaren. Annars så kan det bli väldigt fel. Ligger du på till exempel 4 i blodsocker och det sjunker, då kan det vara så att du egentligen ligger på 2,5 eller 3 kanske och sjunker. Och vi som har diabetes, vi vet ju skillnaden mellan att ligga på 4 och ligga på 2,5. Det kan vara ganska stor skillnad. Och i den här videon tar jag upp både de fördelar och de nackdelar som jag har upptäckt med Freestyle Libre fram till nu. Den är väldigt enkel att handskas med. När du har applicerat den här sensorn, då trycker du bara på en knapp här. Och sen för du avläsaren över och du får fram värdet väldigt snabbt. Du får också mycket bättre koll på blodsockerkurvorna. På den här mätaren kan jag alltså gå in och se kurvorna från de senaste dagarna, senaste veckorna från idag. Jag kan se ända upp till 90 dagar bakåt hur kurvan ser ut. Och den är också så enkel att trycka igång när man väl får den. Jag fick i och för sig hjälp av min diabetessköterska att dra igång den, men jag tror att nästan alla klarar av den. Det följer med så mycket papper med instruktioner om hur själva avläsaren fungerar och hur man applicerar sensorn, hur sensorn fungerar. Så att, jag tror det är jätteenkelt för de flesta att starta upp det här. Det är också enkelt att ladda batteriet på den. Det sitter en helt vanlig mini-USB-kontakt här på sidan. Det är alltså en exakt lika som sitter på de flesta Android-telefoner. Så vi som använder Android-telefoner, vi har drösvis med sådana kablar liggande. De flesta brukar ha det i alla fall. Har du ingen, då följer med en liten kort kabel i kartongen som du får avläsaren och den första sensorn i. Freestyle Libre är alltså en väldigt bra blodsockermätare, men det finns några saker som jag hoppas att Abbott fixar till inför en kommande uppdatering. Som jag sa tidigare så kan man använda den här avläsaren eller ha appen LibreLink installerad i sin mobil. Men det går inte att göra båda samtidigt med en och samma sensor. En sensor kan bara användas för en avläsare och det här ser jag som ett väldigt stort minus. Jag hade gärna använt den här avläsaren överallt, men kunna använda mobilen när jag känner för att använda mobilen eller i nödfall. Det har till exempel hänt att jag har glömt avläsaren på jobbet. Jag har glömt den hemma när jag skulle åka till jobbet. Det har hänt att batteriet har tagit slut. Det skulle vara jättebra om jag kunde använda mobilen som nödlösning i de situationerna.
Nu går inte det. En sensor kan användas till en avläsare, så där hoppas jag att Abbott fixar till inför en kommande uppdatering. Vissa landsting erbjuder sina patienter Freestyle Libre gratis, andra gör det inte. Och nu när jag ska prata siffror, då måste jag ta fram min surfplatta och titta lite extra. Ett paket med en avläsare och två sensorer kostar 2047 kronor. Nya sensorer kostar sedan 649 kronor per sensor. Kostnaden för den här mätaren, det är alltså 2047 kronor till att börja med och sen 1300 i månaden ungefär. Appen LibreLink, den är gratis, så väljer du att köra mobilen istället för den här avläsaren, ja, då är kostnaden då 1300 per månad för sensorerna. Tillhör du ett landsting som erbjuder Freestyle Libre gratis, ja, då tycker jag att du ska hoppa på direkt och prova den här. Jag har haft min i 6 veckor. Jag kommer ha den i 6 veckor till. Sen tas det beslut om jag får behålla den, men jag ska göra allt jag kan för att få behålla den. Så bra är den. Och till Freestyle Libre finns det också en avancerad programvara som man installerar på datorn då. Den har jag inte provat än. Jag ska prova den ganska snart och sen kommer jag att göra en ny video om den lite senare. Vill du se den så prenumerera på kanalen. Jag skulle även uppskatta om du klickar tummen upp om du gillar den här recensionen. Skriv gärna en kommentar också här under. Tack för mig!